Hey, jag är hos Otto. Vi ska köra världens bästa målvakt. Som ni kanske vet att jag står typ hela tiden, så jag ska stå igen. Jag tror att jag är skomakaren Pettersson. Och nu kör vi. Vänta. Vi hade faktiskt inte... Okej, så nu har vi... Stort upp kom. Tips, inte såna hittepå tips. Man ska gärna sida till en stor grundställning. Jag står med benen hela tiden. Nej, men sen, om det kommer att skotta. Kör mellan. Okej, men nu ska vi köra. Nummer ett. Grundställningen. Ser du? Lätt i blocken. Tips nummer två. Tips nummer två är... Vad ska vi ha som nummer två? Vad ska vi ha som nummer två? Vi kör... Det finns ju många använder plocken. Många använder plocken, okej. Om man står i grundställningen... Okej, man gör sådär. Det där försöker jag bara göra sådär. Okej, man ska aldrig bara ta med plocken så här. Man ska inte alltid bara ta den så, utan man ska försöka ta kroppen bakom också. Så att den inte går in i mål, även om man missar så kolla. I vissa lägen måste man faktiskt bara, men kolla. Okej, hur man använder stöten. Så man ska göra samma sak som plocken. Fast på en hand. Och det är lite svårare. Det är lite svårare. Det är det jag och jag ska försöka bli målvakt. Antingen fotboll eller hockey. Men jag ger tips nu till hockey. Men ni ser inte på ansiktet. Okej, men stöten. Benskydden, det är jag bäst på. Otto är bättre än mig med klubban, men jag är bäst med benskydden. Eller hur, Otto? Sitter jag. Ser du? Har jag benskydden? Har man benskydden i marken? Så här. Då är det bara att göra så. Då har man fortfarande här nere. Kolla här. Då har man fortfarande där nere och där uppe. Och då är det bara att göra så här. Det är så. Och så har man fortfarande den mellan. Så. Fast man har en lång benskydden här uppe. Ja, såklart. Man tänker lite mer. Men nummer fyra, hur man använder klubban. Det är jag. Det får jag. Okej, Otto. Så. Nej, men alltså, vi kör inte så. Utan man, hur man använder klubban i mål. Okej. Sitter man så. Nu får jag dra några skottar. Ser du? Jag var inte på red. Nej, jag var inte beredd. Okej, jag får göra lite mer som du kan ta. Hallå guys. Ser du? Man bara drar, man fångar den så. Bara man tar den så. Alltså fångar man den så här. Då bara drar man den så. Och kommer någon motståndarlaget, det är bara det jag sa till honom. Men om det inte kommer någon så kan man bara lägga ut den till de andra. Eller så gör man så här. Så här tänker jag nu. Och om någon kommer i friläge så ska man ut med klubban så. För
dribbla av han. Nu kan han bara lägga över klubban där. Och bara rensa iväg. Och så måste vi... Och så bara... I torsdags så hade jag hockeycamp och då stod mål. Då var jag ute och sköt. Och så hade de öppet mål. Och så kom jag där och slängde mig bara ut med klubban och så räddade jag. Ungefär sådär, fast han räddade mig. Sådär. Så. Men nu kommer tips. Nummer fem. Kombinatet, alltså magen. Det ska jag göra. Ja. Ja, men det är kombinatet nu. Spänn magen. Kom igen. Det är liksom inga skydd, men du får lobba lite ändå. Vi tar hjul. Okej, hämta. Nej. Vi tar kombinatet. Man liksom håller så. Och ett tips till. Man ska aldrig vända ryggen till. Man ska aldrig göra så här. Man ska alltid stå kvar. Var inte rädd. Bara fram så här. Får du den hjälmen som jag fick precis. Får du den i huvudet. Alltså då man blåser. Du har hjälm. Då man kommer blåsa ändå. Okej, hur använder skridskorna? Alltså de här. Alltså vi börjar med den med shuffle. Okej, vi börjar med shuffle. Tickles. Och så kör vi. Nästa video kommer när vi är världens sämsta målare. Hej då!